Närmast efter plugget ska vi få träffa en 21-årig kille som äger och driver ett företag som omsätter mer än 38 miljoner kronor om året. Möt Pontus Karlsson. Ja, det är så jäkla skönt att bara glida fram så här som Jonas gjorde. Du vet, svänga fram. Skönast som finns. Åka ner för backar och fixa. Pontus var ju freestyle-skater från början, lite nördigt, men sen blev han ju streetskater och... Glad och god och snäll och mjuk. Stressa, prata och ingenting händer. Ja, len hy. Använder mycket hud, smörjmedel. Tror han är en bra pappa. Så fort du är ute och reser så spenderar han halva dagen om han går och shoppar hem till sin son. Soul rider. Helt klart. Han är snäll mot mig, men det är kanske bara för att jag är teamåkare. Skata bara för att ha för känslans skull liksom... Han backar aldrig på god mat. Försöker flyta, glida lite. Han behöver inte typ pressa sig för att göra några coola trick, utan han vill bara köra skateboard för att skateboard är skönt helt enkelt. Måste man vara en speciell person för att kunna genomdriva något sånt här som du har gjort? Ja, det tror jag. Man måste vara jäkligt hungrig på det man gör, ha sin mål uppsatta och verkligen vilja genomföra det här. Så att man får inte bara lata sig sådär, utan det gäller att ligga i till 110% hela tiden. Akta du på det där borta. Hur har du förändrats som person av det här? Ja, jag vet inte, man kan ju säga att jag har gått från punkare till kapitalist, lite fet och så. Men jag vet inte, jag tror inte jag har förändrats sådär jättemycket. Hoppas jag att jag har kvar samma ideal och samma visioner och drömmar och allting som jag hade då. För att, ja, det känns som det i alla fall. Hoppas de andra tycker det som är i min omgivning. Kan du vara avundsjuk på polare som är lika gamla som dig men mycket mer ansvarsfria, som inte har en business att tänka på så? Ja, självklart. Men det är så. Gräs är alltid grönare på andra sidan. Nej, men visst vore det kul att bara ligga hemma i sängen i 3-4 månader och sen jag tror jag drar och skater idag och sen gör något annat. Men jag vet inte. När jag är ledig några dagar så blir jag helt rastlös och börjar jobba i alla fall. Så det går liksom inte. Du har inte gått gymnasiet till exempel. Tror du att du kommer göra det någonsin? Det får vi se. Någon dag kanske man står där med rumpan bara och skägg i brevlådan. Då är det perfekt. Sånt där finns. Komvux. Bra alternativ. Pontus, du har gjort allt. Du är bara 21 år. Du har tjej, barn, egen skateaffär, tjänar bra med pengar. Vad har du kvar egentligen? Hur mycket som helst skulle jag vilja säga. Det finns alltid saker att göra. Jag har gjort allt, det är helt fel. Alltså det finns ännu mer kvar att göra. Hur länge tror du man kan hålla på och jobba med skateboard? Ja, hur länge som helst hoppas jag. Eftersom det är det roliga som finns, det är liksom det som hjärtat klappar för dem. Akta kursen! Vilken otrolig kille, va? Ja, verkligen. 8 und 30 miljoner kronor. Ja, just det, Mårten. Nästa vecka är vi tillbaka.